Calvin. Have you heard Pistol being on kid and just going on the last thing from the start? I want to pull him in on that. Well, I'm always in the hall, I call it down. So I fell down the nest on him. But then I clapped up, dude. What's your reason? Now, I come next up. Up to get behind that and have a grand pen, sir. I go. Han knyter fast burken och ska klättra ner. Men han ser att det är så jävla högt. Så blir han så jävla skraj. Så han suger tåg ett fast grepp kring vaktstången. Och där blir han sittande. Han vågar inte klättra ner. Lätt att förstå. Men hur då? Efter en lång, lång stund så kom han ner i alla fall. Vet du hur han gjorde? Har inte en aning. Han sket med sig. Det hade varit att han släppt.